Hur länge har du bott i Norge? Ett år ungefär. Vad var grunden till att du flyttade hit? Nej, jag har hört mycket bra om Oslo och ville bort hemifrån en sväng. Hur är jobbmarknaden i Norge i förhållande till Sverige? Det är mycket bättre här. Vad jag har märkt i alla fall, det var jättelätt att få jobb. Så. Hur fick du dig jobb i Norge? Det här fick jag genom en kompis som också jobbade fast på BI. Och sen innan dess så jobbade jag på Rema 1000 lager och där fick jag genom att jag sökte på internet bara. Hur fann du där bolig i Norge då? Ja, det gick också jättelätt. Jag bor med min pojkvän på Grönelycke, bara han och jag. Tjänar du mycket bättre i Norge än i Sverige? Ja, det gör vi verkligen.